Han oroade sig för att hunden skulle känna vittring av honom. Men som vindarna låg nu var det ingen fara. Äntligen, efter veckors spanande, efter timmars grunnande över kartbladen och letande efter spår, äntligen hade han honom på väg in i en fälla. Mark kände triumf och en känsla av övertag. Jag ser dig, men du vet inte att jag finns här. Inga misstag nu, förmanade han sig. Han tog ut landmärken i landskapet, analyserade och konsulterade åter kartan. Jo, han var på väg mot havet genom den smala ravinen. Slog han läger där så har han ingen flyktväg. Den enda vägen ut är genom ravinen. Klipporna går inte att ta sig över. Att han valde en sån lägerplats var ändå begripligt. Gott om drivved och vatten till hästarna i bäcken som rann i ravinen. Hinner jag bara ta rätt position i natt och får hit förstärkning imorgon bitti, så har jag honom. Skymningen föll. Han väntade, knaprade på några energy bars. När det blivit riktigt mörkt tog han på sig IR-glasögonen och började försiktigt närma sig målet. Han hade lämnat det mesta av utrustningen i gömslet. Geväret, kikaren och vattenflaskan var viktigast just nu. Han nådde så småningom sin uttänkta position, la sig till rätta och började invänta gryningen. Timmarna gick oändligt sakta för Mark. När solen äntligen kämpade sig över bergskammen skickade han ett textmeddelande till ledningscentralen för de nationella säkerhetsstyrkorna. Han legitimerade sig med hjälp av en kod som vakthavande polischef i Santa Maria-distriktet. Han förklarade situationen att de hade en beväpnad förrymd brottsling i en position som denne inte kunde ta sig ur, men att det behövdes en insatsstyrka för att avväpna och gripa gärningsmannen.